Hallå där, Lalinda här. Idag är det lördag och jag är på väg till Daisy Beauty Expo, en jättestor skönhetsmässa för journalister och bloggare. Och jag tänkte göra ett litet experiment. Jag tänkte gå dit helt osminkad som jag ser ut nu och sen så ska jag testa grejer på plats så att förhoppningsvis så får jag ihop ett helt ansikte till slut. Så att häng med och se hur det går. Vi ska välja en doft här. Det finns fem olika. Vad är det vi ska göra för någonting? Vi ska göra en egen handkräm. Ah. Jag valde den här. Spring Garden. Spring Garden. Social Care. Du är lite sexy. Du är lite sexy. Hej, välkommen till Lindas vlogg. Handkräm här. Vispar lite, det känns lite som ja, handkräm. Det hade varit bra om det hade funkat för slöven. Jag skulle kunna säga något jätteroligt, men det var väldigt passande. Så det låter bli. Resultatet av Goodiebox, ja. Eller nej, det heter inte Goodiebox, det heter pressprover. Ja. Det här är resultatet av pressprover. Ja. Härligt. Alltså, det ser ju ut som att du har varit utomlands i en vecka. Vi gav ju då råd att man skulle ta med sig en rullväska eller en resväska för att man skulle få mycket prover. Jag tänkte att nej, men det ska jag väl vara så, du vet, girig. Men det blev alltså. Nu sitter vi alltså på Scandicans central och på reglerna. Det är så som man gör. Inte vad det var sånt, men de inte röra dig. Förlåt! Det här är alltså OPI, deras nya vårlack som vi nu applicerar på mina fingrar. Naglar, inte fingrar. So, Linda, what are you wearing? I'm wearing the spring collection from OPI. Very pretty. Spare me a French quarter. Det är världens enklaste namn att komma på. Så bra.
How väldigt, delightful. Väldigt kreativt, jag gillar det. Jag gillar. Jag är lite ensam i det här stora blogggänget, men det blir nog bra. Varför känner du dig ensam? För jag är en icke-bloggare, det svarta fåret. Det svartklädda fåret? Det svartklädda fåret. Ja. Den finska vännen. Ja. Men jag är den finska vännen, jag är den inkvoterade finska vännen. Finlands sak är vår. Finlands det har jag alltid sagt. Finlands glädje är vår. Finlands... Finlands sak är vår. Ja, det var från vinterkriget. Finska vinterkriget mot Ryssland. Ja. Jag var inte född då. Nej. Ni är de bästa människorna jag har träffat på länge alltså. Yes!